kan jag. Uff. Det är nog fast bilder det här. Varför du hoppar inte till att bugga shit? Jag vet, det går bra nu. Droppera. Uh-oh. Ligg bakom det! Bakom det! Följa ner. Yeah! Hello, motherfucker. Vittu ringer vi här. Det här är vittu lämna. En och ett väl. Look at this dude. Wait till you see the. No. Han tror nog ingen kunde komma. Just do it! Han satt typ här och skådde. Vad är det där? Så får han något sånt där dumt. Vad är det för det? Vad händer om man hoppar på och var ifrån? Va? Vad fan är det? Oj. Aj, det var lite för lack i det. Har du sänder du en pickaxen också? Nej, visst, du ser det. My bad. Så här gör man. Kobe! Sen ska du köra in i då. Så dör du själv, för du tar team där. Nej, du tar ju själv där, men jag ser fyr. Här är folk. Kör in i han där, jag hoppar av. Hell yeah. Banan!